Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agriam. Jag ska lösa de uppgifter som finns i Holmströms matteböcker för matte 2. Okay. Ekvationen x upphöjt till 5 är lika med 2. Hur skulle man lösa den ekvationen? Och det sättet man kan göra är att det finns två sätt. Jag ska göra det. Metod 1. Så gör man så här. X upphöjt till 5 är lika med 2. Så tar man femte roten ur av den. Så. Okej. Då tar man den. Så har vi x är lika med femte roten ur 2. Problemet bara här är att om ni svarar exakt, det är inga problem. Om ni svarar ungefär, så ni måste göra så här. 5. Jag har ju Casio FX9750 och jag hoppas att det funkar för alla. Men för mig då skulle jag skriva i mina räknare 5 och sen shift. Och sen den här pilen som är uppåt. Sen skriver jag 2. Så om jag har gjort den här då så jag skulle skriva 5 först. Som jag sa. Och sen shift. Pilen. Och sen 2. Så jag skulle ha fått 1, det beror på. Om det är 2 decimaler så 1,15. Okej. Okay. Så ska vi göra. Metod 2. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med 2. Så tar jag en femtedel av den, av exponenten. Upphöjer den med en femtedel. Så gör jag också. Förlåt. Med den här. Så har jag x är lika med. Därför de blir 1, så har jag bara x är lika med. Så det här är redan svaret, exakta svar. Men om det är ungefär så ni måste skriva 2 och sen pilen där. Och sen parentes. Nej. Parentes 1 dividerat med 5. Okej. Okay. Så det är exakt samma. Så 2 upphöjt till parentes 1 dividerat med 5. Så fick jag samma. Okej, okay, ska vi börja med första frågan där. Bestäm den positiva roten till följande ekvationer. Avrunda svaren till 3 värdesiffror. Så har vi x upphöjt till 4 är lika med 100. Så vet vi att vi har antingen vi tar fjärde roten ur eller och jag tar en fjärdedel till båda led då. Upphöjt till en fjärdedel skulle jag ha sagt så att det blir rätt. Okay. Termerna måste vara rätt också. Så har vi 100 upphöjt till parentes en dividerat med 4. 3, det ska vara 3 värde siffror, så 3,16. Det är för A. För B, så har vi I upphöjt till 5 är lika med 19. Samma sak där. Upphöjt till en femtedel, upphöjt till en femtedel. Så har vi I är lika med 19 upphöjt till 1 dividerat med 5. Så fick vi 1,80. Så. Okej. Okay. Annan metod. Så har vi x upphöjt till 4 är lika med 100. Så tar vi fjärde roten ur till båda. Fjärde roten ur av båda. Så har vi x är lika med ungefär. Då har vi 4 shift. Pilen där 100. Och det är ungefär. Ja, samma sak, 3,16 då. Och den andra gör vi likadant, så har vi I upphöjt till 5 är lika med 19, tar vi femte roten ur av den. Så femte roten av den. Och så gör vi likadant där också. Det blir ungefär 4, alltså I är ungefär, inte 4, 5 ska det vara. I. Så
Så fem, shift. Så, och sen 19. Så får ni samma svar.